Sexten är för tredje gästen som är sjua, Perfect Lover. 100 meter kvar till mål för Maria Törnqvist, tränare. 3 White Lady Brunline som vinner hur lätt som helst med Julianne Cordo. Nalkas upplopp. Så det är 6 Liberty River via stretchen 12-11, gårdens bonus. Mitt i banan 3 Sixten Z. 50 meter kvar till mål. 6 Liberty River, 12-11, gårdens bonus, Sixten Z. Det är 6 Liberty River som har fått full fart under hovarna. 10 Majors Rose, 5 Altessa Reale. Det är 10 Majors Rose som lämnar konkurrenterna sista biten. Jeanette Gustafsson, 10 Majors Rose. För Persson, Kristiansson eller Persson. Det är Justin Strime, det är Pinotage AA som strider sida vid sida. 50 meter kvar till mål. 4 Pinotage AA, 9 Justin Strime, Kristiansson, Pinotage AA. CC, men ett Lisa Bore som leder. Då kommer 10 Majors Amore. 10 Majors Amore, ett Lisa Bore. 50 meter kvar till mål. 1 Lisa Bore, 10 Majors Amore. Det är 1 Lisa Bore. Moni som 3, 9 Masters i Malte Handfast. Han har körspört över högeraxeln för Gloster Gladiator. Fortsätter bara i denna vöverljudsfart. 6 Gloster Gladiator. Perar nummer 4 Hennes Jamore. Då är det grepp direkt för 6 Camilla Rall som har greppet med 100 meter kvar till mål. Ride on time försöker ju, men det skulle bli en duell mellan Hennes Jamore och Camilla Rall, men det blir Camilla Rall framlänges och baklänges. Torsson med 10 o'clock. I fjärde kommer Kristiansson med Superman Cousin via stretchen Margarita. Men det är 10 o'clock. Men då kommer Kristiansson. Då kommer Kristiansson. Superman Cousin! På utsidan 5 Queen of Gunners via stretchen Centurion B. I tredje kommer hon nummer 9 Prince of the Wine. 4 hästar i bredd med 50 meter kvar till mål. Längst in 6 Centurion B. 6 eller 5, det är 6 eller 5, det är hårt i mål.